eran vänskap då bli, den kommer bli så mycket mer sårbar för att ni bara har varandra. Och det var samhällsbeteendevetenskap. Att bajsa överhuvudtaget gick ner till tvättstugan liksom. Om vi ska gå in på det här igen, att göra sig i ordning för sin partner då. Och nu är hon tillbaka. Ibland så måste man ha lite så här förändring för att uppskatta det man har. Så kolla bakom mig. Mina tavlor, de hänger snett. Jättesnett. Det är för att jag tycker att det är lite art så jag har det så. Jag tycker inte om att ha allting som det ska vara. Och jag tycker om det. Då blir jag glad. Så lite förändring kan göra en glad ibland. Jag kom på en sak som jag inte sa förra videon om relationer, som jag tycker är väldigt, väldigt viktigt. Det är att jag tycker att man ska, alltså jag måste bara säga, jag sitter mitt i solen. Jag vill ha ett bra ljus och då kommer jag sitta här och kisa. Jo, det jag tänkte säga om förhållanden, nu ska jag komma tillbaka. Det är att jag tror att man behöver dejta varandra. Även om man liksom inte, även om man är ihop så behöver man göra sig fina för varandra, uppskatta varandra och sånt tror jag. Jag har haft den här diskussionen med några, bara för att undersöka vad de tycker och tänker. Och det var en tjejkompis som sa det, bara, nej men gud, jag skulle aldrig kunna säga till min partner att den ska sätta på sig kläder för min skull. Men jag bara, va? Varför inte? Man vill kanske inte se samma mjukisbyxor i 2 år. Nej men... Eller? Så känner jag. Det, alltså jag behöver inte ha rätt, men jag känner så att jag vill göra mig fin för min partner. Så jag tycker det är jätteviktigt att man har tillfällen som man uppskattar varandra. Så min grej, det jag tänkte komma till punkt med då, det var att om man gör sig fin för den andra, då känner den andra personen bara, åh, jag är värd det här. Jag tycker att man ska göra sig fin för varandra. Och jag pratar inte så här att man är ytlig och bara, ja, du måste sminka dig för mig. Eller, ja, du måste lägga i hårgelé varje dag. Nej, det kan vara liksom så här, ja, men man kanske inte ska sitta i, om jag skulle sitta i liksom mina mjukisar varje dag, liksom dag in och dag ut. Då kanske inte min partner skulle tycka att det var så kul att kolla på mig. Inte få vara sån liksom. Och ja, vi ska väl vara mindre ytliga, det tycker jag generellt. Men jag tycker också att det är en bra... Jag tycker också att det är bra för man visar liksom för personen att ja, men jag tycker om dig och jag bryr mig om vad du tycker om mig. Det är likadant som om man börjar bråka med partnern och säger typ så här vissa ord. Om vi börjar kalla varandra för idiot, till exempel. Då har det kommit in i vårt bråk vokabulär, så då kanske idiot sägs fler gånger liksom, i fler pratbubblor, fler bråk. Om vi har tagit bråken till att säga idiot, då kanske vi senare, längre fram kommer ta in något mer dumt ord, och då har man liksom så här förstört den fina respekten man har till varandra och prata med varandra på. Förstår ni vad jag menar när jag säger den saken och jag säger, ja men om man hela tiden bara på sig mjukiskläder och jag inte duschar och inte jag byter tröja, om inte jag byter underkläder, jo, klart som pip att man duschar och byter underkläder. Men det vi kommer med, om jag växlar med 2 plagg hela tiden, jag tror faktiskt personen, den andra personen, kommer tycka så här, ja men fasen, varför fick jag inte se de plaggen längre som, varför har inte Julia på sig de plaggen som hon hade på sig när vi dejtade? Liksom, där hon bara körde liksom, ja men gjorde sig fin för sig själv och för den andra personen. Så jag tror att det är jätteviktigt att fortfarande ha det här dating in mind. Att man vågar fortfarande göra sig fin för den andra.
Så det handlar inte bara om utseende, det handlar också om det här med ordet idiot. Säga idiot. Och shit, det var jättevulgärt att säga det i början. Men sen så säger vi det en gång till. Och sen säger vi det en gång till. Och sen så blir det en vardag att säga idiot i varje bråk. Och sen så kommer till skällsord in. Och då blir det, wow, shit, varför sa vi det där? Vi brukar ju hålla oss till idiot. Och sen liksom eskalera liksom bråken. Och det här att inte ta hand om sig själv eller ta hand om sin partner. Det eskalerar också. Man bryr sig inte längre om man säger någonting som verkar lite knasigt dumt för att bara, ja, skitsamma, vi är ändå ihop. Den mentaliteten tror jag är väldigt farlig att hamna i. Jag tror man behöver liksom känna att, ja, men det är ingen självklarhet att vi är ihop. Vi måste båda jobba liksom så här från två olika håll. Och om vi inte jobbar från två olika håll, ja, men då kommer det vara idioter, det kommer vara fläckiga kläder och det kommer vara, ja. Och jag tycker verkligen att det kan vara sorgligt, för att jag har märkt det i flera av mina generationer förhållanden, att man liksom slappnar av för mycket så att den andra personen inte längre känner sig omtyckt på samma sätt. Och jag tror att det är en ganska farlig grej i ett förhållande. När man slappnar av för mycket. Alltså, till exempel, jag var i Grekland med min syrra när hon var ihop med en kille från Grekland. Och jag bara, vadå, kan inte ni kissa med öppen dörr? De bara, va? Vissa saker har man privat, Julia. Bara, jo. Ja, men jag bajsar inte med öppen dörr. Nej, men toabesök överhuvudtaget, Julia. Det ska vara med stängd dörr. Bara, ja. Och då tänker man tillbaka, hur var det då i början av förhållandet? Var vi då, kissade vi med öppen dörr? Nej. Jag hade typ problem att kissa överhuvudtaget, liksom i början. Att bajsa överhuvudtaget. Oh my god, alltså jag gick ner till tvättstugan liksom. om jag kunde. Och varför skulle jag inte kunna göra det då? Nej, för att min förra lägenhet hade inte en källare att gå ner till. Men min killes förra lägenhet hade det. Och till exempel när man dejtade förut, då kanske man hade en annan connection, ett annat typ sätt att prata, för att när man har en relation, då blir man ju mer bekväm med personen, och då öppnas ju olika typer av, nej men Saga, nu kom hela gymmen här. Och då öppnas ju olika typer av typ saker man öppnar. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men man utvecklar ju relationen. Man blir kanske, i början kanske man inte vågar gå på toa när den andra personen är hemma. Eller något. Så jag hade jättesvårt. Men Saga, snälla, sluta slicka där. Kom, hopp. Det är svårt att filma in när man har en hund som bara... Lalalala. Nu tycker ni att jag är galen. I'm not. Alltså, det där stör sönder mig. Saga, gå ner. Det jag säger, det är inte hugget i sten. Jag har ingen utbildning. Jag har bara gymnasieutbildning. Inte för att det är så bara, men... ja, i alla fall, det har jag. Och det var samhällsbeteendevetenskap. Och anledningen till att jag gick det var för att jag ville förstå mig själv lite mer och ville förstå andra lite mer. Och jag känner fortfarande att jag bara, nej, förstår inte. Men life is a road framåt. Så allt jag säger är från mig personligen, vad jag tror, vad jag tänker. Tips jag tror kan hjälpa till, eller så som jag känner, och väcka olika diskussioner, väcka olika tankar och känslor i dig. Det är det jag vill göra. Sen så behöver inte mina ord leda till några bra grejer, så ta mig med en nypa salt. Lite salt. Ingen vet allt liksom. Hej. Och välkommen. Jag heter Julia. Om du är ny här, in och följ min kanal. På den här lilla grejen här nere i...
i botten där. Dela mina videos om du vill till någon du känner. Och ja, du får jättegärna sprida min kanal, för det skulle göra mig jätteglad och veta att jag kanske kan beröra någon på något sätt. Kanske inspirera någon. Det skulle ju vara jättekul om... Jag vet att jag ger det på folk nu. Men tänk om jag kan kanske få hjälpa någon mer. Och min mamma säger så här: sluta säga att du ska hjälpa folk, Julia. Folk vill inte ha din hjälp. Nej, så säger hon inte. Men jag har hört att om man säger att man ska hjälpa någon, alla kanske inte vill ha hjälp. Alla kanske inte känner att de behöver hjälp. Och det förstår jag. Så jag ska sluta säga så. En sak som jag också tycker är jätteviktig, det är att personerna i relationen ska ha så här liv utanför relationen. Och alltså när jag precis kommer in i liksom så här kärleksbubblan och inne i en så här ny relation, då är jag nykär, och som alla andra, att man blir nykär och hamnar i bubblan att ja, men man inte träffar kanske vänner, träffar familj, jo det gör man. Men alltså, jag kan ju inte tala för alla liksom, men att inte tappa liksom sina egna tider som är viktiga, och det är liksom spännande. Det blir mer spännande förhållande om man vet att den andra personen, den har ett alltså den har sitt liv kvar. Inte bara att man blir en och samma liksom. Jag tror att man behöver sin fritid, din fritid, din partners fritid, din väns fritid. Alltså om du är vän med någon och sen så blir du jättetajt med den vännen och ni hänger bara tillsammans och inte har alltså glömt bort era vänner på sidan av liksom, hur kommer er vänskap då bli? Den kommer bli så mycket mer sårbar för att ni bara har varandra istället för att ni har de andra vännerna också. För det blir mer intressanta diskussioner om du har din vän och jag har en annan vän och en tredje vän. För då kan alla ses ibland och man får inte tappa bort sig själv. Reminder. Jag kom på en sak. Jag pratade i ett annat klipp som jag redan har lagt upp. Med mig själv pratade jag med mig. Jag pratade med mig själv då. Och då sa jag så här: hur uppfattas jag om jag bara pratar helt vanligt och inte håller på och gör massa miner och är glad för alla andra? Sanningen är att jag skrev det som undertext. Men jag blir glad när jag filmar. Jag blir glad för då vet jag att jag ska få sitta och redigera. Och ganska många av mina sådana här sådana. Det blir för att när jag pratar med mig själv så tycker jag att ibland känns det så konstigt att prata med mig själv att jag typ blir så här lite full i skratt, och därför så blir det ganska mycket så här skämt grejer typ. Så ni behöver inte tro att jag fejkar på något sätt när jag spelar in. Jag är bara väldigt glad när jag spelar in, och om jag inte är väldigt glad, nej, men då är det en dålig dag den dagen. Generellt så kanske jag är lite låg som människa liksom. Men när jag väl spelar in visar, alltså det gör min dag, det är jättekul. Och jag känner så här, åh, jag har någonting att sitta och pilla med och redigera. Och det, åh, jag blir så himla, bara woohoo! Så när jag satt och fick med det där klippet i slutet och bara, hur skulle det vara om jag bara pratade helt normalt och inte gjorde mig till eller var glad för någon annan? Alltså jag är ju glad för mig själv när jag spelar in, och som sagt, jag skrattar till för att ibland är det så absurt att sitta och prata med sig själv till en kamera, till en lins. So, yeah, there you have it. Inte för att någon väntade på det, men jag vill ändå få det sagt för att det kändes dumt att lägga upp det nu i efterhand. Och jag ångrar det verkligen inte, för att jag skrev en text till när jag satt och redigerade, men vissa kanske inte... Ja, men vissa kanske inte läser mina texter. Och mina texter är inte jätteviktigt att läsa. Men ibland behöver jag, känner jag att jag behöver förklara mig. Och därför så gör jag texter. Eller inte förklara mig, utan förklara situationer också. Ja, jag tror ni förstår. Inte överexplaina. Men det gör jag.
that's me.